Okej, nu är vi i Täby på Black Friday. Vi ska kolla vad de har för erbjudanden. Vi ska köpa julpynt, lite barnkläder, lite julklappar. Så nu kör vi. De har pyntat. Vad hittade du? Oj, den luktar glögg typ. Ja. Den luktar typ pepparkaka, eller? Det var här jag hittade mina genomskinliga syra. Ja. Såna här är ju fina ljuslyktor, men vi har ganska mycket såna. Här var jag lite mysiga kanske. Jag går och kollar här. Mm. Kanske ett julfodral för 39 kronor. Vi har inte så mycket rött hemma, men det kan ju vara mysigt med lite rött. Den kan vi ta. Den var inte så skön. Jag tycker de har mycket fina såna inslagspapper på Lagerhaus. Här var jag lite mysig. Sån kan vi ta. Titt, gumman! Titt! Titt! Tycker jag var fina. Mm, de var fina. Men de måste... Kotten var fin också. Ja. Ska vi kolla om Korka hittar något där borta? Mm, de var mysiga. Jag har den alltså. Mm. 79 kronor. Hittar du något, älskling? Ja, men sådana är fina. Ja, de där var jättefina. Nu ska vi kolla på Hemmets. Åh, vilka fina. Deras erbjudande är 2 för 1 på alla dekorationer. De här var ju supermysiga. Alltså, kolla. Gud, vilka fina saker. Mm. Har du plats här, älskling? Här var ju mysiga kuddar också. Var den ingen god? De här tycker jag är så fina. Även fast de är lite konstiga. De här älgarna. Eller renarna är det kanske. Såna här som är lite krokiga. Liksom. Här var ju fin.
Ja. Vad heter du, Plittis? Vad heter du? Vad heter du? Jag vill ha kuddar. Ja, jag skulle också vilja ha. Åh, oh, den här. Ja, vad kostade den? Vad är den? Vad är det? Vi kan se om vi hittar den här någonstans. Här finns det ju sådana kuddar. Har du något pris på den här kudden? Den hade ingen lapp. Den hade inte det. Det var nej. Samma som den här då. Ja. 349,90. Ja, toppen. Så får du lika två sedan. Ja, precis. Tack. Det är sådana där svart som jag gillar. Och det finns en stor också. Jag tycker de är jättemysiga. De taniga renarna. Oj. Vet du, den ska vi inte ha. Den ska vi inte ha. Vad hittade du? Hittar du roliga saker? Jag skulle vilja komma över dit, men man är så klumpig med den här vagnen. Var inte det här snitt som jag tar? Nej, vi köpte ju en röd. Annars hade det ju varit fint att ställa två så här. Men det, vet du, det skulle ju räcka om vi hittar fina kuddfodral. För att vi har ju liksom redan kuddar, så det räcker med fodralen. Här har vi massa fina ljus. Han är söt, pappakaksform. Orkar du ta Vanessa en snabbis så kan jag kolla lite bara. Åh, gud vad mjuk den här var. Åh, tänk att bara gå så in sig i den här på jul. Mm. Det är väl ändå att göra. Vi måste ha någon sån här liten grej på dörren. Ja, jag vet. Nej, jag tror faktiskt inte att vi ska ha någonting här. Nej, vart gjorde vi av korken nu? Kan vi gå till Lico nu? Ja. Då ska vi kika Lico. Bara. Tack så mycket. Är du på jakt efter något speciellt eller? Du vill bara kolla lite. Den här är så kort. Var den slut? Och där är ju dina favoriter. Flor? Nej, de här. Vilken färg önskar du dig då? Du har ju redan orange och rosa. Nu gick vi in på Lindex istället för att kolla lite barnkläder till Vanessa. Han vill jag kolla lite. Ja, gör det. Jag går bort hit, bort. Ja. Ja.
Längst bort har vi babykläder. Här ska vi se. Deras erbjudande är 25% på allt. Om man shoppar för 200 kronor eller mer. Vet du, jag skulle vilja att du skulle ha strumpbyxor. Och typ en klänning, lite varm klänning sådär. För att, vet du, du tar alltid av dig strumporna och nu är det kallt. Så jag tänkte att vi ska fixa strumpbyxor till dig, lite varma strumpbyxor. Och lite varm så här, klänning eller någonting. Blir det bra? Blir det bra? Ja. Däremot fanns det inte så mycket strumpbyxor och klänningar här. Det fanns lite där uppe, men lila är inte riktigt våran färg. Så jag tror att vi letar vidare. Här kanske det finns något kul. Nej. Eller hittade du något som du tyckte var fint, gumman? Hittade du något fint? Kanske. Kanske inte. Vi letar upp stora syster istället. Nu tar vi Kix. Ja, Sakura. Ja, det är min favorit också. Jag tycker den luktar jättegott. Vad har de för erbjudande här då? Ja. Har de något erbjudande här, gumman? Black Friday. Där har de 25% på allt på det bordet. Men det verkar inte vara så jättemycket här faktiskt. Erbjudanden. Har inte du den? Men jag tycker du ska önska dig istället. Ja, jag har lagt den. Ja. Inte så mycket kul här inne ändå, måste jag säga. Här var någon ny butik som har öppnat som heter Dreamland. Och här kan man tydligen designa sina egna mobilskal. Och det var hur mycket smycken och pärlor och diamanter och kedjor och allt möjligt var här. Det var som en godisbutik fast med smycken och sånt till mobilskalen. Valentina, vilken Sol de Janeiro var det du sprayade på den här? 40. Nummer 40. Alltså den luktade så fruktansvärt gott. Jag har inte luktat på den förut. Den är säkert inte ny eller någonting. Är den ny? Det är den nyaste. Aha. Eller hur, Valentina? Ja. Alltså jag älskade den. Jag älskar den. Ja, den luktade svingott. Nu har vi stannat för att ta en liten matpaus här. Så vi ska äta lite pizza och lite pommes frites och lite klämmis. Gott testing! Hon får smaka lite ost. Hon älskar ost. Då ska vi kolla på H&M. Vi går över till barn. Varför ska ni ta så?
därför Vanessa behöver. Hon sliter av sig strumporna hela tiden. Så vi tänkte köra lite strumpbyxor, lite varmare strumpbyxor och sånt. Vad står det här? 20% på allt då, antar jag, när man handlar för, vad stod det, 400? Mm. Då ska vi se här. Här var strumpbyxor. Ja, de var ju gulliga. Såna kanske vi ska ta. Men hon behöver här, 74,80. Alla rosa. Ja, jättesöta. Men hon fick ett par rosa. Men undrar om de har halk. Halk. Nej, det har de inte. Hon behöver så här halksocker. Det var ju synd. De här var ju söta också. De har inte heller halk. Jaha, det var ju typiskt. Men de kanske i alla fall har klänningar här då. Ja, en lite varmare klänning. Älskling, de har strumpbyxor men de har inte såna halkstrumpor. Så hon kommer inte vilja, eller hon kommer glida runt bara. Tar du henne, Valentina? Tyckte du det? Men vi kan i alla fall tala om de har lite klänningar. Lite gosiga liksom. Eller typ såna här, att hon kan ha en sån här som är lite längre över liksom. Ja, precis, typ något sånt. Eller typ sån här också. Är ju gosig. Söta. Men den här tyckte jag var fin. 68. Hon behöver 80 nu, tror jag. Eller hon har 74 precis nu, men... Mm, sett liksom. Här var en lite gullig också. Ska vi ta den också kanske? Kul färgskala. Mm. Kan du ta mig? Jag ska gå ner. Ja. Puss. Puss, jag kommer ner sen efter då. Där. Puss. Puss. Ring när du kommer ner. Mm. Och du måste svara om jag ringer dig. Ja. Den var ju söt. En liten jultröja. Här hittar jag. Hittar du strumpbyxor? Nej. Kolla den. Mm. Har vi sett? Lite så här längre. Mm. Och sen en sån klänning. Mm. Och sen en, den där med kaniner. Mm. Ska vi ta dem, tror jag? Ja. Då behöver vi bara kolla någon annanstans på strumpbyxor. Kolla en snabbis på Åhléns innan vi måste åka hem för Sjölfö ska jobba. Gud, vilket fint träd. Hej då. Jag tror längst in i hörnan brukar det finnas jul. Pluttis. Den där är ju ganska mysig, tycker jag.
Okej, det är den här som luktar så jäkla gott. Ja. Nummer 40. Heter alla något olika också, eller? Ja, kolla. Det här är 32. Nej, 62. Ja. Mm. Får jag också ta lite? Ja. Alltså, den luktar så gott. Mm. Fast Jorge sa däremot att den luktar lite så här ung, typ så här godis. Inte så lyxig doft. Jag tyckte den luktar svingott. Vanessa somnade. Jag funderar på om jag ska köpa nya Sky High-mascaran. Den här är ny. Ja. Men det var så långt här nu. Men ta en sån till mig då. Ja, så ställer vi oss. Men Valentina, kan du stå här med Vanessa då? Typ här, så kan jag stå i kö. Tack. 139 kostade. Jag vet inte vad grejen var, men den skulle vara svartare typ och bättre. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb. As long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide. Whenever you need me, I'll be by your side. Nu ska vi åka tillbaka till Norrtälje och fortsätta kolla djurskyltar. Yes. Vi ska kolla lite ÖB, Rusta och sånt. Som är lite mer plånboksvänligt julpynt också. Mm. Du får visa sen hemma då vad du köpte. Då är vi på Dollar Store och ska kolla lite julpynt. Nu är vi tillbaka i Norrtälje igen. Det var ju ganska gulliga tomtar för 100 kronor. Såna här är ju fina. Jaha, det var styckvis. Här älskar jag att kolla på såna här små, fina. Mm. Det här var ful, eller fin? Fin. Ja. Ska vi inte köpa en sån? Jo. Ska vi? Mm. Vi ska kolla lite här och så visar vi sen vad vi har köpt hemma. Okej, då är vi hemma igen och ska visa vad vi köpt. Så blir det en liten haul. Ja. Ja. Ska vi börja med den där stora bumlingen? Ja. Ska vi visa varsin? Mm. Ja, då börjar jag. Vi köpte såna här till våran balkong. Såna här typ fake... gran. Ja. Och vi var inne på typ... plus. Vi var inne på Mio. Alltså vi var ju överallt. Och försökte leta efter sådana. Men det fanns bara stora grejer och så. Och de kostade för dyrt och så fick man mindre förpackning. Men vi hittade den här på Rusta. Mm. För 249 och den andra kostade typ 400. Mm. Och man fick så här jätteliten. Så, det här var 6 meter. Så det här var den längsta som vi hittade. Så den är från Rusta. Så där köpte vi. Och
Den är till balkongräcket. Ja. Och vi ska ha lite mysigt på balkongen. Yes. Så den köpte vi. Så, då tar jag nästa grej då. Vi köpte en sån här på Dollarstore för 90 kronor till ytterdörren. För vi har en liten sån här krok på ytterdörren. Så tänkte jag att den kan vara mysig där. Så den köpte vi. Kan du ta upp en grej till mig? Vi köpte en liten sån här... kvist. Ja, med två kottar. Det var två kottar på alla. Oh, exakt. Alltså Marvel, vänta, katten äter upp julgrans. Eller julgrejerna. Akta. Jag den här. Så. Och den kostar 20 kronor och det är en sån här julkvist. Och den är 50 cm. Tänkte vi kan vara fin i en liten mass. Det är lite sån här fejksnä på också. Mm. Så vi köpte allt med typ fejksnä. Sen har vi en julkudde. Ja. Den där kommer att täcka ditt ansikte. Men alltså Marvel, hon var här. Från... visst var det Rusta? Den kostade 129 kronor. Ja. Mm-hmm. Den var mysig. Ja. Okej, då får du ta... Nej, men Christmas. Sen köpte vi en sån där kuddfodral för... 39, den var nedsatt till 39 från 179. Jag kommer inte ihåg någonting sånt. Den var på jätterea. Ja. Och det är ett sånt här rött. Så det är ganska stickat. Man kan lägga på en kudde. Ja. Sen har vi pepparkaks inslagspapper. Så vi köpte servetter på Adi för 10 kronor styck. Och ja, det är så här en gren och här. Och de kan vi ha i bara en sån här. Eller? Just det, vi har en sån här behållare. Så jag köpte. Exakt, som man kan lägga där i. Ja. Det var ju bra. Sen... sen köpte vi lite såna här grejer som behövs bara. Alltså sladdar och sånt till... grejer. Till stjärnorna. Sen köpte vi två stjärnor och en kostar 59. Och sen var det 20% också. De hittar vi på Rusta. Så, och det är... ja, den ska se ut så här. Den heter Enkel. Ja. På Rusta. Alla var väldigt dyra. Jag tycker det har blivit jättedyrt med såna här stjärnor. Så, men så hittar vi de här för 59 och sen 20% var det på det. Det var 20% på alla julstjärnor på Rusta. Okej, så vi köpte två stycken tomtar för 10 kronor på AB. Mm. Och vi köpte en sån här liten grå. Och sen en liten röd. Mm. Okej, det här är tomtefar och det här är tomtemor. Nej, det här får vara tomtemor och det här är tomtemor. Eller så är det här Nisse och Nasse. Nej, Nasse. Det är ju typ nazist. Nisse och Pisse. Ja, sen köpte du den här för 29. För 29, det är ett litet hus man kan ha typ ljus i. På ÖB? Ja. Sen köpte vi en sån här liten typ blommgrej. Och så fick man den här också. Det är en ljusstake? Ja. Och den kostar 90 kronor på Dollarstore. Det var billigt. Ja. Sen ville Valentina ha koppar som vi kan dekorera med. Så de kostar 39 kronor på Clas Ohlson. Clas Ohlson. Sen köpte jag en liten julpåse. Vad ska man lägga där då? Alltså man kan ju lägga typ... alltså julklappar? Så är det en sån här man kan dra åt. Den var ganska hård. Mm. Sen köpte vi så här fodral till bordet. Duk. Duk. Men Marvel, nej, gå ner. Duk till bordet. Den som är lång. Mm. För det fanns så här rund också, men vi vill ha lång för det är ju snyggare. Mm. Och så kan vi ju ställa ljuset. Precis, vi tänkte vi lägger en lång. Även fast vi har runt bord så lägger vi en lång. Ja. Och så där köpte vi. Sen köpte vi lite grejer som inte var jul. Så vi köpte en får, för den var slut. Och så köpte vi, vänta, mascara. Mamma behövde en ny mascara. Ja, jag behövde en ny. Så att jag Valentina tipsade om Sky High-mascaran. Men Vanessa får leka med den. Det ser ut som att jag har snott den för att det sitter ett larm där, men jag har betalat den. Ja, det har jag. Och du köpte ju kläder. Ja, så
Det var på Gina, det var 3 för 2 på alla kläder. Ja. Så hon valde 3 plagg och så behövde vi bara betala för 2. Mm. Så det var den där tröjan. Ja, det är en sån här jättegosig. En sån här stickad grå och glad tröja. Sen så köpte jag byxor. De är en så här. Det var såna hon hade på sig idag i vloggen. Fast de här är, vänt på det så ser man fickorna. Fast de här är svarta liksom. De hon hade på sig idag var ju blåa. Ja. Eller gråa är det de där. Och sen så köpte jag den här, såg man ju lite i vloggen. Ja. Men jag köpte, hon har ju dreglat på mig. Så köpte jag den här. Den ska inte vara så här med halsen. Man kan dra ner den så den är typ här. Mm, så här. Att den ligger liksom snyggt så här över axlarna. Mm. Så den tar vi hit. Och sen så hittade vi ju lite kläder till Vanessa. För att, som ni hörde också, hon tar ju av sig strumporna hela tiden. Så, alltså Marbel, hon tar ju av sig strumporna hela tiden. Och nu när det har blivit så kallt så måste hon ha strumpor. Så då försökte jag hitta strumpbyxor. Men jag hittade inga med halk, såna här gummigrejer under fötterna. Så det får vi köpa någon annan då. Men då vill jag att hon ska ha lite längre så här koftor och klänningar när hon har strumpbyxor. Så vi hittade den för 129. Och en likadan typ fast rosa för 129. Den var söt också. Den var jättegullig. Och sen en klänning för 149. Men H&M hade också 20% på allt. Oj, här hänger det trådar. Det var inte så bra kanske. Vad hände? Så. Den är till dig. Det här är storlek 80. Hon har 74 nu. Men jag tänker jag köper 80 i förebyggande syfte. Så det var det. Ja. Och nu är frågan om ni vill att vi ska filma när vi julpyntar. Ja, så ni får skriva det här. Ja, skicka en tumme upp och skriv ja om ni vill att vi filmar när vi julpyntar hemmet. Ja, och glöm inte att prenumerera. Mm, exakt. Hej då!